Hej och välkomna till Fatman's Adventure och den första shorts-videon. Denna video kommer att handla lite om min klocka som jag bär till vardags. Och det är ju min Dango DV01. En dykarmodell som mäter 45 mm, har 22 mm armband och är 14 mm tjock. En riktigt schysst klocka som jag har fastnat för faktiskt. Anledningen till att jag fastnat för klockan är ju att jag tycker att den liknar Marathon Tissar lite grann. Den har många egna detaljer som gör att den här sticker ut, precis som Marathon har. Men ja, riktigt förtjust i den här är jag. Denna klocka har jag köpt på Mokama.com och den kostade lite drygt 3700 kronor. Safirglas, vattentät i 200 meter. Vridbar bezel och helt okej lume är bara några av de schyssta detaljerna som finns på den här klockan. Och nu 16.40 ska vi ta och gå in på random.org och dra vinnaren. Så håll till godo! Och den lyckliga vinnaren är Tony77 som gissade på 1277. Och det dragna numret blev 1281. Så bara fyra nummer ifrån. Stort grattis till dig Tony. Ta och kontakta mig här på YouTube eller via Instagram om du vill. Så löser vi frakten så fort som möjligt till dig på den här grymma, grymma pouchen. Stort tack för allas deltagande. Hoppas ni alla har varit grymt nöjda med den här korta, spännande videon. Det var helt nytt för mig det här. Jag vill passa på att tacka återigen. Så, ja. Ha det fint. Så ses vi på fredag igen. Hej då!